Feinde. Jag hade somnat framför tvn. Klockan var väl 3:04. Jag kunde ha sovit hur länge som helst om det inte var för den förbannade telefonen som ringde och väckte mig i min skönhetssömn. Jag gav mig av. Det var en grå och disig tisdag i mitten av september. Mitt uppdrag var inte lätt, men det måste göras från någon. Den är någon var jag. Jag visste vad som behövde göras, och det behövde göras snabbt. Risken fanns jag att hästarna före. Hästen var min ärkefiende och rival. Jag skulle inte vilja någonting heller än att se honom dingla i galgen samtidigt som lyckliga barnfamiljer skrattande stenade honom till döds. Min kompanjon hade föregående dag placerat paketet X i den gröna sandlådan. Det var mitt jobb att se till att det kom i rätta händer. Jag upptäckte till min förargelse att jag hade kommit för sent. Jag tände en cigarr och tänkte över situationen. Då fick jag se det avgörande beviset som bekräftade det jag länge misstänkt. Hästens fula sko låg i smutsen bredvid sandlådan. Jag behövde inte tänka länge för att förstå var jag kunde finna honom. I centret för all ondska. Lidingö. Jag hade otur. Han såg mig först. Jag hade besegrat hästen och paketet X var äntligen i rättvisans händer. Uppdraget slutfört.